Uppgift nummer 6. Ange ett värde på x så att roten ur x är större än 3 men mindre än 4. Så har vi x skulle vara större än 3 men mindre än 4. Om vi tittar på kvadraten, om vi kvadraterar allting, alltså roten ur x här. Just det. Roten ur x ska vara större än 3. Men jag ska titta på x då. Om jag ska kvadratera allting den här. Den. Och den. Och den. Så har jag x är större än 9. Men mindre än 16. Så alla x mellan 9 och 16 är större än 3. Men mindre än 4. Kan prova. Roten x är lika med 10 till exempel. Roten ur 10 är lika med 3, någonting. Prova. 15, 12, 13. Ni kan prova så att ni ser.